Hejsan! Idag är det måndag den 22 oktober och den 93 dagen. I veckan ska jag åka in på Ferlin årsmöte den 25 oktober. Han har en liten tidskrift här, inbjudan. Och jag hade räknat med att få Ferlinpriset i år. Efter min fina skiva. Den är Ferlin är suveränt bra. Alltså. Men priset går till Anna Döbling, min kollega på YTF. Och jag vill härmed framföra mina varmaste gratulationer till Anna. Kommer och kärleken går, ingen kan tyda dess lagar. Men dig vill jag följa i vinter och vår och alla min levnadsdagar. Mitt hjärta är ditt, ditt hjärta är mitt, och aldrig jag lämnar det åter. Min lycka är din, din lycka är min, och gråten är min när du gråter. Kärleken är så förunderlig stark, kuvas av intet i världen. Rosor slår ut ur den hårdaste mark, som sol över mörka järden. Mitt hjärta är ditt, ditt hjärta är mitt, och aldrig jag lämnar det åter. Min lycka är din, din lycka är min, och gråten är min när du gråter. Grattis Anna Döbling till årets Ferlinpris. Hej då!